Hallo alle sammen, det her er Isak. Og Jonte! Ja, vi hadde tenkt å kjøre Slender. Og hvorfor vi gjør det her er for at det eneste er det kevel. Yay! Og nå kommer vi til å få en Turkiet. Og en sak til. Og Isak har fått 20 prenumeranter. Så ja, vi hadde tenkt å kjøre Slender, og Jonte skal börja. Jeg började innan, men vi har Simons data, så han hadde glemt noen innstilling. Og jeg fikk en lapp, og ble skremt 2 ganger. Så nå skal vi byte. Japp, nå byter vi. Sätter man på stolen først. Alltid viktigt. Tar du headsetet? Ja. Så ja. Start game. Ja, vi sitter i Simons rum nu också. Ja. Klicka lite. Så ja. Och man ska inte gå mot staket. Lite. Nej, men inte nu när inte han kommer. Han kan inte komma än. Han kan, men... Varför stänger man av på den där ficklampan? Jag vet inte riktigt. Spara batteri. Pigge sa att då kommer han inte, då kan han inte se en lite lika lätt. Där är. Ja, en sån här brukar vara på. Jag vet. Och vi har kört lite innan och jag inte också. Nej. Åh, vad fan. Vad fan. Och jag är inte så rädd för skräck, men jag är ganska rädd för skräck. Jag har tittat på många skräckfilmer. Ett tips för om ni tycker att detta är läskigt så ska ni titta på Wrong Turn 3. Fy fan. Det är ungefär detta. Uff. Ah. Så är det. Och jag hatar när han kommer. Det blir helt vitt över hela skärmen. Här är någonting, tror jag. Kan ficklappan helt ta slut? Ja. Det är det så här. Fan, tänk när han kommer och det är så... Här brukar vara en lapp. Ja, det var skönt. Ja, får inte slippa spela. Där är den. Det är frisk att han kommer. Okej, vi ska se vad det står på lappen. Can't run. Där kommer han. Eller han är... Hör ni åskan typ? Uff, fy fan. Nu börjar det bli lite rätt. Nu ska man inte springa mot staketet. Då kommer han. Då är man typ instängd. Här brukar också finnas en lapp. Uff, sprang rätt in i bilen. Antingen brukar han sitta... Oh, där var den, ja. 2 stycken. Man kommer komma vilken sekund som helst. Ja. Jag undrar, om jag inte spelar lång så tror jag bara det blir Jonte. Om jag inte spelar kort kör jag också. Jag får se. Jag kan ta hur långt som helst. Jag har redan spelat in i 4 minuter. Tack så mycket för 20 prenumeranter. Det är bra det. Jag vet, Jonte har inte varit med i någon video än, men... Det kommer väl snart någon Let's Play eller Hunger Games eller något. Så han... Så... Jag vet inte. Fy fan, kolla gräset rör sig. Och jag funderar på att göra en Terraria Let's Play. Oj. Det gillar inte jag, och fy fan.
Terraria. Har du testet det? Ja. Stakket. Ska vi skrämma ut mig lite? Vad var staketet? Där var det. Det är roligare att titta på. Jag ska toucha staketet. Så när jag touchat det. Då kommer han när som helst tror jag. Var det han där? Nej. Åh fy fan, hade ni kunnat känna mitt hjärta nu? Fy fan. Nu börjar det nog dynka lite. Var det inte här jag... Kolla det trädet, det rör sig. Fy fan. Alltså, Och detta är 2012s läskigaste spel. Och en 12-åring och 10-åring, eller 13-åring och en 10-åring sitter och spelar. Fy fan, jag springer snart ut ur dörren. Eller rummet. Okej, detta var läskigt. Ficklampa är bra att ha. Om man kommer, om man inte har ficklampa igen. Jävla staket. Kan jag inte hitta någonting istället? Och jag är inte där hos mig, vi bor i samma bil. Utanför Helsingborg i Skåne. Ja, Skåning. Ja. Och jag har mitt typ bästa kompisar och vår. Ni som kollar på den här videon. HF är det bästa laget som finns i Sverige. Det är bara så. Okej, okay, där blir jag rädd. Det var för att spöket Simon kommer bakom oss. Wow. Run! Simon, exakt när du kom, kommer han. Stoppa. Det är ju någonting. Jag måste dit. Ah. Springa också, tror jag. Uh-oh. Ah, det är bara det. Ah! Känns som han kommer lite en sekund igen. Känns. Det blir ganska långt att få lycka med dig. Jag kan inte lägga upp. Jag vill lägga upp en halvtimme. Mer än kvar. Jag gör det inte för att jag inte vill spela. Alltså. Men jag spelar faktiskt inte. Jag har två lappar. Ja. Om du skaffar alla åtta blir det perfekt. Det tar en halvtimme. Som han kommer komma. Det finns alltid som han kommer komma. Mm. Och du vill inte ha på dig headset, så säg hur med det då? De på YouTube kommer ändå att höra. Mm. Och detta är tredje försöket. Bara för att se om man har inställningar. Jag vet inte vad som är. Okej, nu var det läskigt. Nu var det läskigt. Fy fan. Nu hörs det musik. Nu hörs det musik. Det är lugn, lugn. Det var ett spel, det var ett spel. Fast det är fläskigt spel. Ja. Okej, där kommer han. Där kommer han, där kommer han. Fast. Det känns som han är väldigt. Han har typ inget huvud. Nej. Avstaket. Alltså jag går ju bara runt i cirklar känns det som. Alltså vad händer egentligen när han tar en game over? Game over. Mm.
Det er staket. Ah, faen. Du sa jo mycket känns det som, men du vet inte riktigt vad det känns som. Där är någonting. Ja, ah, det är bilen igen, vad fan. Cirklar, cirklar. Vad kan spöket säga om man är? Vad är det någon spöket? Det ger man en stoff mot elva. Detta är, alltså, det är inte så jävla uppiggande när du står där som ett spöke där bak. Jag kan visa dig, Simon. Jag har inte ens visat dig en fin kanal. Nej. Jävla. Vad firar nu Simon? Ja just det, den. Ja, vad Simon firar med 300 subs. Vad han firar? En custom maps. Ja. Det kan ni också göra, skicka custom maps till Simon. Ja, han spelar in det. Ja. Okej, nu börjar min ficklampa ta slut och där kommer han. Alltså det känns som det är väldigt... Alltså jag ska bara visa han för er. Nej, det ska jag inte. Alltså vad fan. Han är ju dit alltså. Ja, ett nytt. Kommer han säkert där? Tycka. Åh, där kommer han. Nej. Det är inte nytt, tror jag. Jag kommer inte. Där är han, nej. Får jag vågar? Det är lätt. Åh, oh, det är ett nytt, ja. Hehehe. Han kanske finns efter en. En läpp, en lapp. En läpp. Jag skiter i att läsa på lappen nu. Åh, oh, ja, yeah, men det är rätt så mycket läskigt. Jag har tre lappar, en sylla. Wow! Men du vet när vi spelar in. Koncentrera. Resten blir lite ointressant för oss. Det är så ointressant för oss. Spring för han. Var han där? Nej, men staket! Där känns det alltid som han. Och staket igen. Det är bara en massa staket. Jag tror han har svårare att hitta det här utan fickan. Nu ser jag egentligen din gubbe ut. Vad sa du? Nu ser jag egentligen ens egen. Ja, ingen aning. Alltså han kan ju för fan inte döda mig, jag är ostoppbar. Ja. Vad händer egentligen när man klarar hjälp? Man får väl en pistol och bara... Ja, det skulle varit skönt. Ja, vad fan. Nej, men nu ska jag bara springa. Jag ska göra helt random utan finklampa, bara springa. Ja.
Åh, lapp! Åh, fyra lappar! Ja, hjelp meg, stola! Ja, hjelp meg, for faen! Jeg er fan bøst. Og mitt rekord er faktisk fyra lappar. Skrykt. Hvordan står skrykt? Hans rekord er 3+1 lapp. Okej, nu detta var ju bra. Nu ska jag dra min taktik igen. Kommer säkert att hända den här gången. Det är inte ofta man hittar på bara helt random. Nej, men nu satsar jag på en tunnel. Vad är det för tunnel? Det är en tunnel man går igenom så finns en lapp. Typ den här. Nej, det var bara en stor jävla sten, va? Ja. Kanske finns en lapp här, för såna här finns inte någon annanstans. Där till exempel. 5 av 8. Okej, nu blir det läskigt. Jävla läskigt. Jävla vilken musik. Helvete vilken musik. Jävla. Det låter som typ han kör bil eller något. What? Jävla kärring. Okej, stack ett. Stack ett på 5 lappar, det är inte... Va? Jag hör fortfarande någon gå. Har hej då YouTube. Och tack så mycket. Ja, hoppas ni inte skiter i brallor som jag gjorde. Ja, ha det bra.